Olaf Liseberg som här, välkommen tillbaka till en ny video. Som ni vet så är jag på Ibiza i Spanien. Och jag fick faktiskt möjligheten nu, jag är ju här i samarbete med Belissas egentligen, för att vi håller på att spela in och modeller och så vidare för en av deras nya produkter. Men det är inte det vi ska prata om i den här videon. Vi ska in på Mercadona, jag vet inte hur man uttalar det. För att det här är deras stora supermarket som vi har i närheten av huset vi bor i. Och jag tänkte alltså här göra en Sverige versus Spanien. Hur ser det ut när man storhandlar här? Vad har de för utbud? Vad är det för priser? Allt sånt. Vi gjorde tidigare en i Cypern och gjorde tidigare en också i Thailand. Men nu kör vi Ibiza Spanien Edition. Välkommen in! Vi gör så här nu för att vi ska handla till huset. Vi behöver fylla på med lite så här snacks. Och alla influencers som är där har önskat lite saker som de vill ha på plats. Så att nu är vi här. Och dags att promenera in. Kan vi börja med att det är en väldigt fin byggnad. Det känns som att jag är på väg in i en lada. Wow. Åh, jäklar. Gud vad kul. Jag älskar ju sånt här. Men gud, det var liksom inte som i Sverige där det var en specifik ingång. Först och främst så har vi ju massa såna här, ja det är allt ifrån, vad heter det? Hudvård, sminkgrejer. Här kan man alltså få hårfärg för 40 kronor. Billigt, jävligt billigt. Den billigaste kostar, ja men typ 3,90 euro. Vi har smink av olika märken. Vad är det här för något? 30 kronor. Jaha, det är nagellack. Det förstod ju inte jag. I Cunaldo då. Baramatte. Ändå fina grejer. Jag har ingen aning om vad det är för märke överhuvudtaget. Vi har hårvård. Undrar om det är någon märke man kan känna igen när man går här. Oj, det här är en hel parfymhylla. Det här är ju såna här parfymer som ska likna riktiga märken fast det inte är det. Åh, solkräm. Oh, jävlar vilken stor. Så frågan är, jag hade typ behövt köpa. Nej, har jag med mig mina pengar överhuvudtaget? Ja, det har jag. Jag tänker att jag ska köpa så jag har när vi ska ut på båtresan. Jag vill ha den för barn. Jag ska faktiskt köpa med mig den. Det blir jättebra. Bra att ha hemma. Kanske ska jag utomlands mer gånger. Vad kommer vi in till sen? Sen kommer vi till sådana här städartiklar. I mängder. Skittråkigt. Ännu mer städartiklar. Ja. Gud, det känns verkligen som att man går i alltså, en matbutik ändå. Jag vill se om de har så här saker som sticker ut. Som vi inte har hemma. Kattunmat. 10 spänn för en burk. Ändå bra pris, eller? Jag vet inte. Toapapper. Oj! Nej, men då kommer vi in. Här har vi frysdisk med massa härligheter. Men gud, så här ser det absolut inte ut i Sverige. Jag kan säga att det luktar väldigt mycket fisk. Nej, men gud, det luktar fisk för att... Oj, kolla vad fräsch disken är. Förutom att hemma har man ju glas över. Här ligger allting verkligen öppet. Gud, vad är det där för något? Det är en bläckfisk. Gud. Gud, alltså det ligger verkligen stora fiskar. Sen är det också frysdiskarna precis som vanligt. Åh, massa av de här glassarna har faktiskt Michaela köpt så vi har, så vi kan testa om vi vill i vloggarna härifrån. Jag vet att vi bland annat har dem hemma, jag såg någon den tror jag. Åh, är ni i Spanien någon gång? De här är så jävla goda. Den där glassen, den är galen. Här verkar vi ha så man kan köpa färdig mat av olika slag. Allt ifrån olika pizzor till något tortillagrejer. Och sådana där är jättegoda. Vad har vi mer? Färdig mat med sushi. Det där skulle jag väl ändå säga är ganska likt vanligt pris. Lite billigare är det faktiskt. Gud, vad är det här för någonting? Det här är liksom små burgare. Jag vågar inte öppna. Antagligen. Nu har vi kommit in nu, när är kylavdelningen. Oj! Nej men då har det, det är deras skärk, det förstod inte jag. Sen har vi massa olika juicer. 0,95 euro. Det är typ 10 spänn för en juice. Inte det, jättebilligt. Här är 7 kronor för en juice. Eller? Jag avrundar på ett ungefär. Det, jag vet inte vad euron ligger i exakt just nu. Gud, jag vill se mer saker som sticker ut. Ja men typ, vad är det här för något? Vem köper det här? Hur äter man det? Vad är det för något? Jag förstår inte. Ja gud, en massa fisk.
Och så bara bredvid fisken går med osten. Den är också, oh, mozzarella, snälla, mozzarella är det bästa jag vet. Gud så trevligt. Det är jätteskönt, vi har ju Michelin-kockar och det som lagar vår mat. Men jag hade lätt kunnat tänka mig hyra hus med några vänner, gå och handla mat så här i matbutik och uppenbarligen vad ska jag annars handla någonstans. Och sen, vad heter det? Laga mat tillsammans, aj gud vad mysigt. Massa konstiga roliga ostar. Gud, hallå. Det där såg verkligen ut som en ost som var fake. Där tyckte jag att du gjorde plast. Det var den ju inte. Okej, vad har vi mer? Här kommer vi då till skark, kött och grejer. Det hänger liksom hur mycket kött där som helst. Vi sickar oss nedåt här. Åh, gud, det luktar hur gott som helst. Ran och skinka. Nej, men ni förstår ju. Men kött, det kan jag säga att det hade de ju inte lite av. Alltså, jag tror inte att det finns så här mycket att välja på hemma i Sverige. Och det är liksom tusen olika, inte det, det kanske är ganska sparkt, spanskt. Med sån här typ av typ så tapas och grejer. Oh, jävlar vad kyckling. Nej men ursäkta, allt det här är kyckling. Hela vägen bort. I'm shocked. Och sen här var det lite fläsk. Och på andra sidan där var också typ lite fläsk, det är lamm. Och här har jag frysdisk. Vi kollar vad det är för någonting i den då. Ah, lammkotletter. Ja, det är nog bara att det är fryst. Och så har de kryddor ovanför. Hallå! Då går jag runt och kollar lite. Är ni klara? Ja. Jag ska bara gå runt lite. Ja, men vi står där. Yes, jag ska handla solkräm också. Ja. Då ska vi se. Vad har vi mer här då? Då kommer vi till snacksavdelningen. Alltså det känns faktiskt väldigt likt. Alltså som i Thailand. Där var det helt annorlunda. Det var jätteudda typer av produkter, eller man ska säga. Här såg dock. Vad fan är det här? Är det korv? Ja, det var småkorvar. Men varför står småkorvarna bredvid kexen? Åh, herregud. Mycket att välja på i alla fall. Ja, de här såg fett goda ut. Det gjorde de faktiskt. Undrar om jag ska köpa med mig. Jag har ingen aning. Okej, sist ut. Åh, jävlar vad bakelser. Nej, men skojar ni med mig? Ser ni det här? Här kan du liksom köpa en hel tårta för 90 spänn. Det är ju hur billigt som helst. En sån här 120, man bara den där hemma hade du fått betala 1000 kronor. 1000 kronor, förut detta, mycket mer för. Åh, oh, det här ser ut som på Lidl där man kan köpa en massa färdig. Vad är det där? En croissant? Mörkbrun? Nå, nyttighet det där, tråkigt. Vad har vi mer? Ännu mer kakor. Oj, här borta har vi. Jag gillar de här små kylarna som är lite överallt. Här har vi lite macarons. Cute. Inte det billigt? 1,75 euro. Det känns jättebilligt. Jag har ingen aning om det är det. Oj, vad är det här för något? Det här är jätteroligt. En panda atun. Jag har ingen aning om vad det är för något. Är det någon som vet får ni jättegärna kommentera. Det fanns 1000 olika storlekar. Och designer för den delen. Väldigt mycket sötsaker ändå. Oj, nu kommer vi tillbaka. Då har vi. Gud, det är säkert många av er som brukar vara i Spanien som bara, oh my god, den där älskar jag ha på mackan. Det finns ju hur mycket som helst. Den här har vi faktiskt hemma i kylen, tror jag. Jag fan med att jag såg något sånt. Kanske man ska testa det på rostad macka med smält smör och lite jordgubbsmarmelad eller sylt. Gud, så trevligt. Oj, vad är det där för något? Jag har ingen aning. Jag drogs med till den. Eller det här. Det här är någonting man har kanske i. Jag har ingen aning. Allt står ju verkligen på spanska, så jag förstår ju absolut noll. Noll, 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 noll. Vad har vi sist ut här då? Mjölk, antar jag. Står den bara så här? Små kaffegrejer. Det är instant, ja men typ boygrejer, kaffe. Ja. Det mesta är väl ganska. Howdy. Nej, men det känns väldigt hemma, skulle jag säga. Hemmakänsla. Men oavsett, det är så här, många kanske inte förstår varför man gör. Oj, vad är det här för att det här var jätteroligt. Hallå? Då är det här någon jello av något slag. Den är liksom helt. Nej, den är inte randig, det var förpackningen. Jag förstod inte riktigt. Det är jätteroligt. Jag älskar att se hur det ser ut i andra länder.
vad de har för typ av utbud. Är det här, gud, det har jag inte tänkt på. Är det här den enda godishyllan de har? En chokladhylla. I Sverige brukar vi ha den på väg mot slutet. Ja, jag ska dra mig mot Monkeys. Och gud, alltså, gud, jag tycker inte om sånt när det är bröd och sen och sylt i. Hemskt. Ja. Nu tror jag att jag har gått igenom det mesta. Vi ska se om vi hittar någonting mer ut mot liksom utgången. Stevia. Steviadroppar. Det kanske är en grej. Jag vet inte om det säljs sånt hemma. Nej, vi har några hyllor kvar här vi ska kika på. De säljer för tusan också alkohol rakt in i. Nu ska vi se. Oj. Här har vi blandat. Det är tzatziki. Så färdiga tapas grejer tror jag. I mängder. Du kan köpa färdig hamburgare. Jätteäckligt. Det hade jag absolut inte. Jag hade kunnat gjort bara för att testa. Men nu behövs inte det för vi får jättebra mat. Färdig mat i mängder. Men ändå trevligt. Det finns väldigt mycket att välja på. Sen har vi alkohol och läsk i mängder. Men det känner jag så här. Det är inte jätteintressant. Sen har vi då. Oh, det här ska jag. Frysdiskarna. De är ju helt annorlunda. Men jag tycker inte jag har hittat något som sticker ut jättemycket. Gnocchi. Ni får typ pausa videon om det är något specifikt ni liksom vill kika närmare på. Jag har lite stress och bråttom för att vi måste tillbaka till huset nu. Men hörni, jag tror fan att det var det, eller? Då så hörni, då ska jag ställa mig i kassan och betala. Eller vänta, vi har ju frukt och grönt här också. Det är det sista, det höll jag på att glömma. Oh my god, vilka vattenmeloner. Är det någon som vet om de har mycket vattenmeloner här? Gud vad fräsch med hur grönsakerna ligger så här. Men det var faktiskt allting för den här matbutiken. Så ser det ut i Spanien, en typisk spansk matbutik. Skitkul att ni tittar. Varje gång jag åker utomlands, fortsätter ni tycka om de här videorna, får ni gärna lägga en like och en kommentar så lovar jag att fortsätta filma dem. Ja, tack så mycket för att ni tittade. Puss, älskar ni. Bye!